Doctor! Hello, honey. Have a bite? Ik kan het niet aan het horen, hè? Thank you.
så fram klassen igen och så börjar du leka. Vad tycker att du ska göra? Det är att du ska låta andra människor kämpa med hund lite grann. Kämpa jättebra med dig, men så fort du blir främmande så är det lite tveksamt då. Så gör en, låt den ena vara med och lite mer. Det finns resurser att dra igång va. Bra hälsning, bra samarbete, bra hanteringsbitar. Leken är bra, gripandet är lite klent. Dragkampen samma sak. Biter släpper. Kom ju förföljande. Bägge förföljande är bra, men har inget gripande på bytet. Aktiviteten tycker jag är väldigt bra. Gå ner i aktivitet. Avtagning. Bra intresse. Vill iväg. Inga hotbilder. Bra nyfikenhet. Och så kommer det här med när det blir dragkamp och jag är med främmande människor. Så blir det lite... riktigt bra. Samarbetet här, samarbetar med figuranten när det händer någonting. Överraskningsbiten, blir inte speciellt rädd. Har aggressionsbitar, inte hot. Tar lite stund när hon så här kommer över här, nyfikenheten. Tar lite hjälp. Inga kvarstående rädslor eller nyfikenhet efteråt. Ljudet, samma sak här. Blir lite rädd, tar lite tid med själva avreaktionsbiten, men löser det på ett bra sätt. Samlar ihop sig. Inga kvarstående rädslor eller intresse. Spökena, inga hotbeteende. Släpper i kontrollen lite grann. Så sätter sig runt omkring. Blir lite rädd, men inte speciellt mycket. Nyfikenheten. Du tar en stund, får hjälp på dig, hitta på andra saker. Och kontakten är bra, leken är ungefär samma som vi hade när vi började. Och skotten är inga problem. Jag gratulerar ägare och uppfödare till en trevlig hund.